Då är vi framme vid steg 7. Nu ska vi koppla ihop fordon med ägare. Vi ska använda formuläret som vi gjorde i steg 1 till och med 3. Det är alltså det här formuläret som vi hade tidigare här. Ja. Vi ska använda en kombination för att ange ägare respektive fordon. Ange ägare till alla fordon ut i tabellen. Låt också några sakna fordon. Om vi tittar lite grann nere här så ser vi visningen här är att vi har 18 stycken poster just nu. Stänger ner där fram och tillbaka och går in i tabellen fordon och tittar. Och här ser vi att här har vi 22 stycken poster. Vi ser alltså inte de här tre översta som är med här. Så att vi måste göra någonting åt det där. Så att vi går in igen i den här det här formuläret. Jag går in under Design View. Och här är det så här, förstår ni, att vi har tidigare markerat några såna här rader. Vi har markerat ett objekt och vi har markerat en rad och vi har markerat kolumner och vi vill markera, ja, här händer ingenting, men här uppe trycker jag där, då är jag inne egentligen i hela formuläret. Ja, jag ska gå upp under egenskapssidan så förstår ni vad jag menar. Här ser ni nu att här står det markeringstyp formulär. Och här finns det ett formulärfot, huvud, färg, förnamn, modell. Går vi upp så hittar vi alla små grejer också. Vi hittar alltså hela rubbet här. Går jag ner här och ställer mig och markerar den här, då står det regnummer där. Ser ni det? Går jag upp här nu och letar reda på. Jag kan alltså markera formuläret och då ser ni att den där kommer en liten svart prick där uppe. Men nu är alltså själva formuläret markerat. Och det här nu är, om jag går in och tittar på den här SQL-koden som vi har här. Så står det så här att inner join fordon on personnummer fordon ägare. Okej, vi går och tittar på hur den där ser ut här. Här uppe har vi i alla fall en kopplingsegenskap. Och här ser ni att för närvarande så är, står det alltså användbara poster där de kopplade fälten från båda tabellerna är lika. Men jag vill använda även de från fordon, alla från fordon och de från personer som är lika. Så jag trycker på OK där och stänger ner den här. Och då får jag en fråga om jag vill spara SQL-uttrycket. Ja tack, det vill jag göra. Om vi nu går och tittar på här. Så ser du att det händer någonting annat här med data här nu. Om vi går och tittar på zooma. Så står det right join. Förut så stod det inner join. Det betyder helt enkelt att ta nu med allting ifrån fordon. Och de som från är personer som är lika. Går vi nu och tittar på vårat formulär i färdigt läge. Så ser ni här nere nu att nu står det 22 stycken. Det betyder här att jag får även fram de här tre bilarna som ej är sålda. Där har vi en Volvo. Ska vi se vart vi har den andra någonstans då. Volvo Ola, ja. Där. Bläddrar. Ska vi få hitta två stycken till. Här har vi en. Och där har vi en. Det är alltså 22 bilar, 3 utan ägare. Om vi tittar här nu, där har vi ett mellanslag. Men det har vi inte där och inte där, inte där. Så vi går in och tittar om vi kan fixa till det där. Så jag ställer mig här nu. Men här står det faktiskt att det ska vara ett mellanslag. Ja, vi får se vad det kan bero på då. Ja, det blev en lång förklaring för den här steg 7. Men
Nu kan vi i alla fall lägga till fler fordon utan att vi behöver ha någon ägare.